Hej Oskar. Hej. I din bok Kärleken är att jag vill att du finns så finns det oerhört många djur. Ja, det stämmer. Om jag nu frågar dig, utan att du får så mycket betänketid, vilket av de djuren som finns i boken, ett av dem, vill du nämna nu? Vildsvin. Såklart. Då börjar vi där. Ja. Varför vill du ta vildsvinet? Ja, men vildsvinet, boken startade ganska mycket med vildsvin. Alltså både rent, det börjar med vildsvin på Riksväg 23. Och i mitt huvud så började det också ganska mycket med vildsvin. Det var något, ja, men det var liksom det som fick igång den här berättelsen på något sätt. Det var vildsvin som rör sig i skogen och gömmer sig. Och de gömmer sig och de går ut. Du sa det som händer på Riksväg 23. Mm. Vad är det som händer? Ja, det är ju då 15-årige Werner sitter i en bil inklämd mellan sina två jobbiga småsyror, Sonja och Bodil. När bilen krockar med en flock vildsvin, helt enkelt. Och hans hund som ligger i baksätet eller i bagaget försvinner spårlöst. Och pappan försvinner på sitt sätt, inte spårlöst, men försvinner också. Hamnar på sjukhus. Och hamnar i en stålsäng. Hamnar i en stålsäng på ett sjukhus, ja. Och det är ju då vildsvinens fel, tycker Werner till en början i alla fall. Han blir ju lite obsessed av vildsvinen. Man kan faktiskt lätt bli det. Ja. Du har ju lite av det. Ja, de här svarta, hatiska ögonen. Ja, och att de, alltså folk tycker att de ställer ju bara till det och sådär. Vildsvinen förstör och så. Ja. Och man kan ju också bli lite obsessed av någonting som bara skapar fullständigt kaos i ens liv. Som det blir för Werner, 15 år. Ja, man måste på något sätt hitta en förklaring kanske. Och någon att skylla på kan ju också vara en sån sak. Mm. Och något att liksom hänga upp saker på. Mm. För när krocken blir med vildsvinet, de är på väg som sensommar, en magisk sensommarkväll, som han brukar säga, det här märkliga, när den är samtidigt en sån smäll som förstör så mycket. Mm. Så det är ju en händelse som han kallar som The Big Bang. Ja, för att det då är liksom starten på något nytt kan man väl säga. Eller det är en helt ny värld som skapas eller blir till då för honom. Mm. Och det tycker jag, för när man då läser det här som vi säger nu, man kan ju tänka det här, vi ska ju inte spoila en bok, det är ju väldigt dumt att göra. Men det här som vi talar om nu, det händer ju, det beskrivs redan i första preludiet, som du säger. Ja. Sen har ju boken en väldigt tydlig uppdelning med The Big Bang som kommer. Och sen är det en helt ny värld som är nästa avsnitt. Ja. Och sen är det livets uppkomst, tror jag, kommer sen. Ja. Kommer sen. Ja, och sen kommer slutet. Ja, sen kommer nog resan. Ja, resan mot framtiden. Mot framtiden. Slutet på historien. Ja. Och undergången. Ja. Det här är rubrikerna. Hör ni nu att The Big Bang börjar i boken och det slutar med undergången? Mm. Jag har skrivit universums historia kan man säga. Du har skrivit universums historia. Ja. Och du har också, så som jag ju då som läser Bibeln en hel del, i begynnelsen skapade Gud skapelseberättelsen till apokalypsen, undergången. Mm. Allt finns i den här boken. Ja, den är lite kortare än Bibeln. Lite kortare, men det är ju flera kapitel och böcker på det sättet kan man säga. Ja, visst. För det är också böcker i form av poeters diktböcker. Ja, det förekommer både djur och böcker. Ja. Mycket. Mm. Och vad jag tänker med den här uppdelningen, för vad som händer när bilen krockar med vildsvinen. Pappa ligger i koma. Hunden Boje är försvunnen. Ja. Då är det
så som Werner kommer ihåg att hans pappa har sagt så många gånger. För det är mycket så att han nu bearbetar vad händer med pappa. Att det är i kaos som det är. I det här absurda att något sånt här överhuvudtaget kan hända. Så måste det också finnas en hel del humor för att man ska stå ut. För annars blir det bara tragik. Ja. Säger Werner. Ja. Och det är väl en min livssyn. Nej, inte riktigt. Men jag tycker att det finns, och det försöker jag skildra i den här också. Alltså den här världen som vi lever i kan ju ses som ganska kaotisk och absurd. Mm. Och om man bara ser allt det här jobbiga och svåra, så det kan ju vara ganska svart liksom, och hemskt. Mm. Men om man har ett sånt förhållningssätt att man faktiskt kan se det där lite komiska i att vara människa överhuvudtaget, så blir det lite lättare. Mm. Eller det blir ganska kul. Ja. Och det är det han har fått med sig från sin pappa, som han har tyckt att han kan ha tjatat om lite jobbiga saker. Ja. Men nu när han går där i det här limbo som vi möter Werner i, då är det ju på något sätt som att det blir en tröst för honom. Tröst kanske är ett stort ord, men det är ändå ett sätt för honom att reflektera eller försöka hitta sig själv i den helt nya världen som blir. Mm. Och där är det ju också något annat som händer i livets uppkomst då. Ja, det är ju då, det är ju kärleken, får man väl säga. En begynnande kärlek i alla fall. Mm. Som dyker upp. Och jag hade ju idén, eller när jag började skriva den här boken, så ville jag ju väldigt gärna skriva om en tonårskille, framförallt för att jag ville, det var ju, ja, även om vildsvinen satte igång det, så var det inte bara vildsvinen, utan jag ville liksom skriva om, ja, men lite könsnormer, att kunna bryta mot normer, att vara fast i någon sån lite grabbighet som man lätt kan vara. Och att hamna i en situation där man kan bryta mot den. Och den här kärleken är ju också någonting som Sadie, som hon heter, som dyker upp. Som hjälper Werner att se saker ytterligare. Mm. Och får liksom lite snurr på hans tankar när det kommer till vem man vill vara egentligen. Mm. Så. Och det är också någonting av att hon kanske har hört om det här som har hänt precis innan skolan börjar på terminstarten. Mm. Att hans pappa ligger i koma och allt detta. Men som en ganska typisk tonårskille som jag föreställer mig och ser framför mig, så är det inte något han går runt och pratar om eller gråter i skolan eller sådär. Utan han är ganska avstängd. Yeah. Men vad hon har lagt märke till i den här helt nya världen som har blivit för honom innan han själv ser det, är ju att han genomskådar just den här killjargongen som han har varit en del av. Mm. Och ganska omedvetet gör han väl det till en början. Och hon hjälper väl honom att se att det är det han gör. Att han kanske har gjort det själv, men han har inte kunnat sätta ord på det eller förstått att det är det han har gjort. Mm. Men just att man, Werner kanske behövde hamna i den här absurda situationen för att kunna ifrågasätta de här sakerna. Alltså det är ju väldigt lätt att som tonåring och som vuxen att bara följa med och göra som man ska utifrån de normer som gäller i en viss situation. Mm. Det är ju så man härmar varandra och man anpassar sig och vill helst inte sticka ut allt för mycket. Och så. Nej. Men här har han liksom ingen anledning att inte sticka ut, för han sticker redan ut på något sätt liksom, i sig själv. Ja, för det har bara... Han har liksom inget att förlora. Nej, han har inget att förlora. Och det är också någonting om hela tiden det här med att evolutionsläran eller allt han lyssnar på i vetenskapspoddar om livets uppkomst eller de här. När han, jag tror, det har jag ju lärt mig via dig och boken nu, att den heter Luca eller Luca. Den här, ja, i alla fall vissa kallar den det. Vissa kallar den det. Kanske andra som vet detta mer än jag. Men den första organismen som överhuvudtaget kommit till stånd efter The Big Bang, ja, är en nästan pålevande, ja, men inte riktigt. Det, jag gissar att forskare också diskuterar vad är liv alltså. Så, men det anses väl vara den första levande organismen på något sätt. En encellig organism. Mm.
Och där känner han att det är ju sån jag är nu. Ja. Det är där jag är när han liksom lyssnar på de här poddarna. Mm. Där är jag i det här att vad händer nu? Så det är så här, vad är liv? Mm. En ganska stor fråga. Ja. Som han ställer. Och vad är mitt liv nu? Mm. Och då är det just det här när Sadie har kommit och hjälper honom att genomskåda det. Så står det också, för det är ju man läser ju hela tiden boken genom hans självspegling eller reflektion. Ja. Sen så här, nu väljer jag sida. När det har varit det här killgänget och jargongen. Mm. Och de är väldigt tykna mot Sadie som den, bara för att hon är tjej också. Mm. Då väljer han sida. Mm. Och det är så vackert. Och då blir han också mer levande. Då går han liksom ett utvecklingssteg från den där lucka. Precis, det är ju livets begynnelse på något sätt. Att välja vem man ska vara i den där situationen. Mm. Och han blir ju samma gamla Werner men ändå med ett nytt tänkande kring vem han vill vara. Och kring sig själv och vad han vill att livet ska vara på något sätt. Och hans, förlåt. Nej, men och det valet hade han ju med allra största sannolikhet inte gjort innan vildsvinen kom in. Nej. På väg 23. Och är inte det här något av det där absurda i livet? Att det kan vilja till att det faktiskt drabbar oss så att vi får sörja någon, förlusterna. Att det ska behöva komma till den punkten för att vi ska börja och se vad handlar det om egentligen. Eller är det så? Behöver det till? Kanske inte alltid, men alltså när livet ställs på sin spets på något sätt så om man måste på något sätt välja eller fundera på de här sakerna. Man kan ju gå genom livet ganska enkelt utan att grubbla så där jättemycket på de här sakerna och följa med och antagligen leva. Men till slut kommer det ju någon punkt när man måste göra de här valen eller grubbla på de här svåra sakerna. Så att om det måste till något sånt. Men alla kommer ju vara med om sådana saker. Precis, det är ju faktiskt så. Att just för att alla är med om det så är det då vi märker att det här att i dödens närhet så blir det mycket mer liv. Ja, och menings. Alltså man kan hitta meningen, eller vad man ska säga, man kan hitta meningar lättare tror jag, liksom, om man är lite medveten om de här om förgängligheten och så, faktiskt. Mm. Eller är min erfarenhet i alla fall. Och någonstans säger Werner att det här pappan är så närvarande just för att han är frånvarande. Ja. Just den här risken kommer vi att förlora honom när han är där i koman. Mm. Så blir hans frånvaro så närvarande. Mm. Det tycker jag är ett starkt uttryck. Ja, och så det kan man ju känna i det lilla också. Alltså bara att sakna någon lite grann. Mm. Kan ju liksom få en att känna närvaron av den personen mer än när man är tillsammans. Mm. För att det är vardag och allt snurrar på. Sådär. Mm. Och så sitter han i sin pappas sjukrum. Han sitter där själv den här gången efter skolan. I hörnet. Och så viskar han nästan fram. Eller pappan kan nog höra. Men inte sjuksköterskan och de andra som kanske kommer in. Jag vill att du ska finnas. Mm. Och där är det sånt där. Jag tänker också på titeln på boken. Som ju också är då ett citat från en Bodil Malmsten-dikt. Mm. Det här är hjärtat. Mm. Som ju handlar om att den som man älskar måste ju finnas. Måste ju finnas. Ja. Och hon skriver den i sorg. Ja. Bodil Malmsten. Ja. Så att liksom det där att öppna upp för att jag går sönder om du inte finns. Ja. Och jag fortsätter att leva även när jag har gått sönder. Ja. Och det är ju någonting av det som Sadie kan möta honom i. På sitt väldigt galna sätt. Visnar det sig ju allt mer i boken. Ja, men i början där, när hon
möter honom i det här. Ja. De kan ju också prata, alltså han kan ju inte så illa jättebra till en början, men han kan i alla fall, de kan på något sätt förstå varandra i de här grubblerierna kring ja, men att jorden ska gå under så småningom och sådana saker. Och det har jag också erfarenhet av, en pappa som är försvunnen, fast på ett helt annat sätt. En pappa som har stuckit. Mm. Så att de kan ju mötas på flera håll där. Liksom. Och då är det ju som att de, när de möts där i kärleken, man och kvinna, det skulle kunna vara, på tal om det, att man bryter könsnormerna, så är det ju inte det som är det väsentliga, men att de också möts i det. I det mötet så blir det ju som att de skapar det här livets uppkomst ihop. Och då är det också ett utforskande av sexualiteten. Mm. Och det går parallellt, på tal om det här, när du skriver fram så oerhört sinnligt, tycker jag. Det är mycket fingrar och händer och blustyg. Ja. Och hela det som är så laddat. Mm. Och så mycket kropp och sinnlighet. Ja. Och samtidigt som det händer så är han i sin självbespegling av om han duger. Ja. Hela tiden. Ja. Och det är väl också en sån där grej som jag har velat skriva om på något sätt. Alltså, det krångliga med sex kanske. Nej, men att det finns en massa, det har ju också med de här könsnormerna att göra väldigt mycket. Alltså kraven som finns utifrån på hur man ska vara och prestera, och svårigheten att tala om sex som kille med andra killar och sådana saker, utan att det blir jargong och antingen hån eller skämt eller så. Det ville jag ju liksom på något sätt skildra också. Han har ju den där hela tiden tanken på om han ska klara det här, om han duger, och vad tänker hon om mig och så. Och det är ju ganska jobbiga tankar. Och onödiga vill man ju säga också. Det kan man ju se när man sitter och tittar, eller när man läser boken, eller kanske som vuxen med tonåringar. Men inte bara, för egentligen är det väl lika ibland om man ska ha nya relationer, hur gammal man än är, tänker jag. Jag tror att de här tonårstankarna som förekommer i den här boken, och som är lite anledning till att jag har velat skriva om just tonåringar, att de är ganska allmängiltiga. Mm. Alltså, de fortsätter. Ja. De kanske dämpas lite, och det kommer andra bekymmer in i livet också som får ta plats och så. Men mycket av det där sociala grubblerierna och sånt fortsätter ju för de allra flesta långt upp i åldrarna. De gör ju det. Man börjar förstå det. Ja, man lär sig kanske hantera det bättre, och man blir bättre och bättre på att liksom acceptera sig själv och sådana saker. Men visst är det mycket sån social oro. Och inte för alla, men för mig är det det också. Och då har han ju också en poet med sig som hjälper detta. Ja, det är väldigt bra att ha honom med sig. Det är väldigt bra. Ja. Och det är hans namne. Ja. Hans namne, Werner Aspenström, som han är uppkallad efter. Hans mamma älskar nämligen poeter. Man kan ju fundera på varför döttrarna heter Bodil och Sonja. Och hunden Boje. Och hunden Boje. Mm. Ja, visst. Alltihopa där. Men då är det ju en av de här scenerna när han har flytt några gånger från de här jobbiga uppvaknande sexualiteten, skräcken och lusten och så. Ja, men så är de just därför på hotellet, tänker jag. Då har de ju med sig Werner Aspenström i sängen, bokstavligt talat. Ja. Ja, det har de. Ja, han är bra att ha där också. Ja. För då är det ju hela den just om, nu ska vi se så jag säger rätt i utan att titta i mitt papper, hypnos för människoharar. Ja. Ja, där har vi hararna, ytterligare ett djur. Och då är det ju den dikten läser han högt för henne. Han tvingas till det lite grann. Han skäms lite. Ja.
Ja. Och då blir det också någonting av det här att det blir något absurt, det blir något att kunna skratta åt. Och så går det att slappna av. Mm. Och så blir det ett... Och så är slutklämmen, var inte rädd. Precis. Också. Var inte rädd. Och han kallar sig för räddharen hela tiden också. Ja. Tillbaka till den här att de skapar livets uppkomst nu. Ni kan nästan ana att jag är ute efter lite Adam och Eva. För vad som händer är ju också att det kommer syndafallet. Sveket kommer ju in. Det är ingen orm. Nej. Det är mer en mobiltelefon i så fall som ligger som en frestelse. En modern orm. En modern orm. Mm. Och det kommer ju där under det här livets uppkomst. Mm. Vad är sveket? Ja, det är ju Werner, det är ju svartsjuka som lite grann som driver Werner att tjuvkika i Sadies telefon. Vilket han inte borde ha gjort. Och Sadie blir väldigt arg för det och sticker därifrån. Mm. Och det här är ju när de är på jakt, eller Werner har egentligen åkt iväg för att leta upp Boje, den här hunden som är försvunnen. Och Sadie har lyckats krångla sig med på den här resan neråt Skåne. Och nu har han då även tappat bort Sadie helt enkelt. Mm. Hon försvinner iväg rasande. Mm. Och när det är det här sveket så är det en första mening där i det kapitlet. Så står det så här att det finns, jag kan inte bokstavligt nu, det kanske du kan. Men det finns saker man känner att direkt när man har gjort det, att jag aldrig skulle ha gjort. Mm. Och nu går det inte att göra ogjort. Nej, det är en jobbig känsla. Och nu ser jag precis som tidigare här att jag har tappat bort tiden. Man tänker lätt att man ska ha en halvtimme, men det har man ju inte. Nej, det har man inte. Men vi måste säga också att det kommer till förlåtelsen. Och det kommer till oerhört mycket att få liv tillsammans. Ja. De här två. Ja. Och nu får jag göra ett snabbt slut. Och då säger jag så här. Werner samlar på ögonblick. Som han vill spara. Och jag får så många sådana ögonblick i den här. Och bland annat är det deras soundtrack av deras liv. Nina Simone. Mm. Och hela den låten. Yeah. Everyone's Gone to the Moon. Gone to the Moon. Mm. Det är mycket jag tar med mig. Bland annat det. Vill ni ha boken, finns den att få signerad här utanför av Oscar efteråt. Tack så mycket. Tack själv. Tack så mycket.